gamla Bukaskoga katthotell. Vi skulle vilja ta med på en liten rumtur här hos oss. Här har vi den lilla kattbyggnaden, det lilla katthotellet som min man John byggde först. Och nu ska vi gå och titta på det stora katthotellet. Här ser vi några uteburar. De har lucka inifrån. Och då går vi in i den stora katthotellsbyggnaden. Häng med! Här inne har vi förutom katthotell också kattbutiken. Vi säljer allehanda kattartiklar. Allt till katten. Mat, kattsand, vitaminer, godis, kosttillskott, borstar, filtar, vattenskålar. Vi har även ett stort sortiment av kattpresentartiklar. Det vill säga allt, nästan allt har tema katt här. Här intar vi förstås vårt fika. Det är viktigt. Och nu går vi in och tittar på kattrummen. Här har vi 12 rum, 6 på varje sida. Varje rum har ett fönster, bräda eller hylla. Eget klätterträ och bolåda, vattenskål, matskål, skålar om det behövs, toalett. Och här kan vi ta oss en närmare titt på ett av våra rum. Varsågod. Här har vi Laika med sina två döttrar Kaja och Kalisi. Laika och hennes döttrar är Egyptian Mau. Den kattras som vi föder upp också. Tjejerna är 2,5 månader gamla. Mer information om oss, bilder, priser, villkor och mer hittar ni på vår hemsida www.kkhh.se. Vi syns!